Hej där, god fortsättning och välkomna till Vintersportkrönikan. Så här den första dagen på ett nytt decennium kanske många vill blicka framåt. Men hörni, låt oss åtminstone för en timme se tillbaka på 1989. Där var en del bakslag men också stora svenska framgångar. Och det kanske mest överraskande var att vi fick en svensk världscupsegrare i en gren som länge varit dödförklarad i detta stora vintersportland. Den största backhoppardagen under idrottsåret var den 4 januari. Den dagen slår Jan Boklöv till i Bergiselbacken i Innsbruck, en av de mest krävande arenorna överhuvudtaget. Med det här hoppet på 109 meter vinner han tävlingen och han tar Sveriges första seger i den 37-åriga tysk-österrikiska backhopparveckan. En seger som blev en nytändning för svensk backhoppning. Om segern i Innsbruck blev den knappaste på vägen mot en total världscuptriumf, så var den i Harakov den mest överlägsna. Här hoppade Boklöv ifrån sina konkurrenter med bortåt 20 meter. Han slog närmaste man, finländaren Lakonen, med 13,5 poäng, och den tjeckiska publiken slog han med stor häpnad. Med sin V-formade skidföring delade Boklöv backhopparvärldens experter i två läger. De äldre backdomarna och ledarna tvår sina händer. De yngre och de aktiva applåderar den här, den djärvaste av hoppare, för hans segrar och för hans insats som förnyare. I Chamonix i Frankrike tar Boklöv sin femte och sista världscupseger för säsongen. I de fem tävlingar som sen återstår håller han lätt undan för konkurrenterna. Den 26 mars står han som slutsegrare i kampen om backhoppningens världscup. En händelse inom svensk skidsport som verkligen tål benämningen historisk. Boklöv slog Nyckelen med 10 poäng i första hoppet. Ska han kunna hålla ställningarna? Han såg koncentrerad ut. Nu ut hopp. Högt och fint. Men han bommar fullkomligt. Helt misslyckat. Fullkomligt bom. Och vad kan det bero på? Han var för tidig. Där rök både prispall och allt annat. Han var minst en meter för tidig. Och där ser ni han helt enkelt bara avbryter hoppet. Nyckeln fortfarande i täten. Det är två hoppare kvar, en finländare och en östtysk. Och det är solklart att det blir åtminstone en finländare på prispallen, kanske två. Det är den här att få att träffa kanten i 80-85 5 grader kyla. De höll på att distrahera mig där. Ja. Det sprack det. Ja, okej, sprack. Vi börjar om det. Ja, men vad är jag? Den där sista. Den där. De höll på att apa sig. Ja, så det. Ja, så. Hela gänget stod där ute. Ja, det är bra. Men du menar, ja, den sista detaljen, ja, den sista biten där. Det han handlar om du och finslipar den sista biten av kanten. Du har en kant och kommer det 85 km i timmen och du ska trampa av på den biten. Och du har ett spelrum på 20 centimeter. Det är den biten som är svår. Och det lyckas du med det, då hoppar du långt. Misslyckas du, då finns det ingenting, ingen återvändo av hopp, just hopp bra. På längdsidan så är vi ju sedan urminnes tider bortskämda med medaljer, och 1989 blev sannerligen inget undantag. Ni minns väl Lahtis VM och kanske framförallt rysaren i stafett.
För första gången kördes stafetten med två sträckor i den klassiska stilen, två i den fria. Det gav klassikerspecialisten Christer Majbäck chans till en VM-medalj. Christer som fick förtroendet att åka den svåra, viktiga första sträckan. Christer som hade direktiv att starta avvaktande, inte gå på någon tjurrusning redan från start. Norrmannen har bråttom ut. Majbäck på 56 plats ungefär. Majbäck som åkte mycket bra och efter halva sträckan var han uppe och drog. Här före Karvonen för Finland och italienaren på tredje plats. På andra sträckan försökte norrmannen Mikkelsplass rycka vid ett par tillfällen. Men finländaren Kirvesniemi, världsmästare på 15 km klassisk stil, och Lunde Svan tassade mycket lätt i bakhasorna på norrmannen. Det är idag sällsynt att en stafett avgörs i tidigt skede. Här är växlingen inför slutsträckan. Ristaren till Räsänen. Håland till Torgny Mogren. Langli till Ulvang. Och 10 meter där bakom tjeckerna som har Koronka på sista. Sovjet är distanserade. Och på nytt drog det ihop sig till en mycket spännande slutsträcka. Ulvang för Norge. Mogren för Sverige. Nu sticker Mogren väl. Och ja. Försöker göra någonting. Pang, pang, pang. Såg ni? Ulvang försöker haka på och finländaren också. Men där var en markant tempoökning ifrån Torgny Mogrens sida. Ja, jag har fått några meter. Det kan vara de som behövs. Och Prokhorov hade svårt att följa med där och får nog... Jag ska inte säga att han är slagen, men han får det svårt nu. Nu har Torgny. Ja, han har 1,5 sekunds försprång. 25-30 meter. Och nu kommer han snart till denna berömda Thomas Magnusson-backe. Ska han försöka? Är han nu pigg? Försöker han sticka ifrån det övriga gänget här? Det är Norge tvåa, Finland trea, tjeckerna är fyra. Och Sovjet verkar närmast slaget just nu, för Prokhorov är trött 25-30 meter efter. Och titta så han klättrar upp och tagit Mogren nu. Det här är nästan samma syn som vi såg för 11 år sedan, 1978. Då Magnusson stack ifrån. Men får nu Mogren det försprång han behöver. För Ulvang jagar febrilt liksom finländaren och tjecken. Det är inte så många meter mellan svensken och norrmannen. Nej, men det behöver inte vara mer än 2 decimeter. Bara han är först över mållinjen. Här kommer Mogren. Han leder med 15-20 meter väl. Före Norge, före Finland och före Tjeckoslovakien. Det där ska kunna räcka. Håll dig nu på benen, Torgny, i sista kurvan. Detta är så viktigt. Här, ja. Nu leder han med 15 meter. Kan Norge göra någonting åt detta? Kan Finland göra någonting? Ah, det ska inte kunna gå väl. Sverige har avgjort det här, tror jag. Torgny ser sig om. Finländaren glider oerhört mycket bättre än norrmannen. Glider nästan i kapp på honom. Och det är kamp nu i första hand om silvermedaljen. Så är Finland tvåa. Men Sverige är framförallt detta. Leder med 15-20 meter in på upploppet. Där klarar Torgny. Nu är det bara upploppet kvar. Och tänk så skönt det är när traditioner hålls vid liv. 1958, 78 blir 89. Sverige vinner stafetten igen. Och Finland kommer att bli tvåa. Och tjeckerna blir trea och Norge blir utan medalj. Och Gunde Svan tar emot Torgny Mogren i målområdet. Titta, vilken härlig bild. Och att Norge förlorade medalj, kan ni tänka er? Kom i min famn, tycks Gunde säga till Torgny. Och den svenska flaggan var ett mycket markant inslag under hela Lahtis VM. Och det fanns det verkligen fog för. 5, 4, 3, 2, 1, nu. Gunde Svan var krasslig före VM, kunde inte ställa upp på 3 milen och fortfarande lätt snorig komma till start i fristilsloppet över 15 kilometer. Mogren passerar vid 7,5. Det här är en distans som Mogren har straffat Gunde på vid flertal tillfällen. Håland leder här och det lutar redan i tidigt skede åt en stor svensk framgång. Gunde då? Jo, som vanligt snabbt ut. Vill direkt ha kontroll på konkurrenterna. Men skulle han verkligen orka den här dagen?
Lasse Håland gör ett perfekt lopp och väl i mål tar han ledningen. Det lutar rent av mot en VM-medalj i VM-debuten, kan man tänka. Och Gunde Svan vid 7,5. Och visst håller han tempot. Här märktes minsann inga krämpor. Och han jagar en VM-medalj. Det är ingen tvekan om den saken. Frågan är vilken valör det ska bli. Men med 6 sekunders marginal uppe vid elden så kommer han säkert att klara av Åland. Han kommer att nå sin största framgång i ett individuellt mästerskapslopp. Allting tyder på det. Om du inte resten än gör något alldeles förskräckligt på sista 7,5 kilometerna, så kommer Mogren här att gå in på bästa tid. Han gör det. 41.02,9 för Torgny Mogren. Och då är det världsmästaren som kommer. På väg mot sin 5:e individuella guldmedalj i ett världsmästerskap eller ett olympiskt spel. Gunde Svan blir den första att vinna ett världsmästerskap på 15 kilometer fri stil. Det blir en svensk trippel, en klassisk triumf i detta fristilslopp. 5 milen den sista VM-dagen blev ett verkligt kraftprov. Det var många, många som spände bågen i slaskföret och det var många som fick ge upp. Däribland världsmästaren på 3 milen, Sovjets Smirnov. Och många var de som orkade fram till 42,5 kilometer. Däribland finländaren Kuorelahti som där var 3:a men slutade 6:a. Och Sovjets Prokhororov var 2:a vid 42,5. Minuten bättre än Torgny Mogren. Men Sovjeten tappade hela försprånget och mer därtill på slutet. För Torgny orkade, även om också han var trött. Men inte ens Torgny var väl kapabel att ta in nästan 2 minuter på Gunde Svan som ledde hela tiden. Men rapporter kom att Gunde började tappa, att Gunde var slut, att Gunde gått in i den så kallade väggen. Men 2 minuter, det var väl ändå inte tänkbart. Här har vi Gunde i sista backen. Trött och mycket, mycket sliten. Men han klarade också, som vi vet, den sista biten. Mogren mot mål. Också han har fått rapporter om att han närmat sig Gunde. Men stafetthjälten Torgny får nöja sig med ett nytt VM-silver. För inte ens en på randen till utmattning slutkörd Gunde Svan ger sig så lätt. Du var trött idag när du kom i mål. Oj, oj. Sista 5 gick in i väggen helt. Menar du det? Men du höll ändå hygglig fart. Ja, ja, taktiskt. Jag fick smygåka på slutet för att ha några krafter kvar i sista inne i stadion i hoppbackarna där. Skidkungen vägrar lämna tronen även om det var nära nu i Lahtis. Och den här gången så är det Torgnys tur att klappa om Gunde. På damsidan stod vår topp som vanligt till Billan Westin, men det gick nu inte alls. Delvis fick vi förklaringen nu i höstas. Muskelvärk i benen som tvingat henne till en lindrigare operation. Istället blev det Sovjet och framförallt kanske Finland som dominerade. Jelena Velbe vann de båda fristilsloppen, resten till finskorna. Det är framförallt flickan här, Mari och Matti Kainen, dominerade. Med 2 guld, 1 silver och 2 bronspengar. Medalj i samtliga 5 lopp, en skidhistorisk insats. Vilken final på en sagolik skidkarriär. Vi kommer att sakna den sisoladdade finskan i skidspåren framöver. Och kanske är det framförallt bilderna efter målgången vi minns allra bäst utav Mario Matti Kainen.
Det blev ingen individuell VM till Lahtis torg. Nej, lyckas inte med riktigt. Det var nära, men... 90-talet, ska det bli ditt det? Ja, jag har ju några chanser på 90-talet, så vi får väl se till att dänga dit dem då. De säger du, har en in till dig? Ja, det blir väl den värsta av dem, tänker jag. Ja, hur länge skulle du fortsätta, Gunde? Hur ser ditt 90-tal ut idrottsligt sett? Ja, det vet jag inte riktigt än, men jag har i alla fall satt upp som direkt målsättning VM i Val d'Isère 91. Men fortsätter att gå bra och att det känner motivation räcker, så VM i Falun 93 är ju inte omöjligt i alla fall. Kommer ett OS 94? Ja, men så långt kan jag absolut inte titta, utan jag tycker jag drar till rejält om jag tittar på Falun 93. Men 94, Torgny får chansen då? Han lär nog få den innan dess. Den kommer nog i Val d'Isère redan. Det har inträffat något nytt för herrarna i år. Ni har strejkat. Nej, det vet inte om jag vill kalla det. Men vi har visat vad vi, att vi också vill vara med och tycka till om vad som ska gälla inom skidsporten framöver. Och vi har ju provat med skriftligen förut och inte har blivit någon effekt på det. Så det var enda utvägen vi hade att få våra röster hörda. Jo, en sak till. Det sägs så att en skidåkare blir ju aldrig riktigt stor i Sverige förrän han har vunnit Vasaloppet. När får vi se herrarna mellan Sälen och Mora? Ja, för min del vet jag väl inte. Det beror på hur det kolliderar med världskupp och sånt här. Men någon gång ska vi åka i alla fall. Det tror jag väl. Ja, det är samma för mig. Någon gång innan jag pensionerar mig i alla fall. Ni kan ju be Janne Ottosson om råd. Ja, han kan det. Han kan det, ja. Vad hade du för taktik, Janne, i fjol? Ja, det är klart. Det var ju vädret som gjorde att man inte hade någon taktik direkt. För snön vräkte ju ner då när man skulle starta där. Och så det fick ju bli efterhand då. Och sen kom rycket? Ja, det kom då innan Oxberg där. Då ryckte jag, fick en lucka. Och jag chansade väl lite och det höll ju ända in. Och så. Din skönaste seger? Ja, det är det nog, det tror jag. Ska du försöka på nytt? Ja, det ska jag göra. Ska vi ta och titta på de gamla bilderna först? Ja. Det kan vara kul att se dem igen. Ja, visst. Ja, då kommer de nämligen rullande här. Ja. Nu går starten. Och iväg åker då 8000 cirka Vasaloppsåkare. Ni hör väl, klappret av skidor, rasslet av stavar, så faller två stycken åkare i elitledet redan. Trasslar in sig i varandra. Ja, det är mycket sånt här som händer under själva startögonblicket. Det var Göran Alm från Södertälje som var en av dem med startnummer 44 som trasslade in sig. Och här och var ser man små högar, klumpar med skidåkare. Nu kör Ottosson rejält här. Det märktes också att de där bakom förstod vad det handlade om, därför att nu var det ju de här som vill vara med och slåss om segern i det här loppet som var upp och körde i klungan bakom Ottosson. Där var Örjan Blomqvist och där var Hans Persson och där var Westin och där var Sven-Erik Danielsson bland de som låg allra längst fram och som förstår att det här är inte bara en som vill ha spurtpriset, utan det här är en som har tänkt att kanske avgöra Vasaloppet så här tidigt. Det har alltså inte hänt sen Lundbäck vann, och det gjorde han, vadå, 81. Jo då, Ottossons ryck vid Oxberg blev avgörande. Och efter några år med spurtdueller vinner han 1989 på det klassiska sättet. Ensam in under Vasaloppsdevisen. På damsidan ledde Marie Johansson från start till mål, men de sista milen blev en mardröm och det var nära att Marie tvingats bryta. Här står jag nere i mål med en mycket, mycket trött Marie Johansson, men vilket fint lopp du har gjort. Ja, det gick jättebra till 7 mil, men sen fick jag kramp i både armar och ben, så det gått jättesakta på slutet. Du har kört 2 mil med kramp alltså? Ja. Oj, oj, oj. Jag försökte diagonala bara för att jag inte kunde staka någonting.
Men på slutet fick jag kramp i benen också, så hade jag ingenting kvar. Då är det inte mycket mer att åka med om man har kramp både i armar och ben. Nej. Efter de två OS-gulden i Calgary så hade vi vissa förhoppningar på Thomas Gustafsson både i EM och i VM. Men det gick nu inte alls. Istället så blev det Holland för hela slanten. Med en rad skador och sjukdomar bakom sig och kanske också med en minskad motivationsnivå efter den fantastiska OS-säsongen så hade Thomas Gustafsson ingen chans att göra sig gällande den här vintern, internationellt räknat. Här i VM i Oslo på 1500 meter fastställs definitivt att han inte får åka 10 000 och värre än så. Det fanns heller inget bakom Thomas i svensk skridsko detta år. Stryk för Thomas i samlöpet av japanen Kotake, en symptomatisk bild av säsongen. Men det ska bli bättre den här, tycks det. Säsongen blev Hollands och vinterns store man var Leo Fischer. Helt överlägsen både i EM i Göteborg och här i VM i Oslo. Här defilerar han på sista varvet i sista grenen 10 000 meter i sin sista mästerskapstävling. Det här sägs nämligen vara den magnifika slutpunkten på karriären. Landsmannen Kempkers var tvåa i både EM och VM och norske Gary Karlstad trea i båda deras. Kan Thomas Gustafsson och Sverige komma tillbaka? Eller ska den nya säsongen också bli holländsk? Nu så har ju Thomas sagt att han ska satsa vidare framåt OS 1992 och det känns ju väldigt, väldigt bra. Det här var också året då Ingemar Stenmark avslutade sin fantastiska skidkarriär. Och det var året då Ingemar, trots många farhågor, fick något utav en efterträdare. För samtidigt som Ingemar vann sin sista världscuptävling så vann också Lars Börje Eriksson sin första. Under februari månad huserar alpinisterna i USA. I Aspen i Colorado sker fina saker. I en mycket fartfull Super G-tävling på över 2 kilometers längd ställer sig Lars Börje Eriksson morskt upp mot världseliten. I 90 kilometers fart behärskar Årepojken både banan och konkurrenterna. Här är han på väg mot sitt livs första världscupseger. Att den kommer just i den här grenen, det är inte konstigt. Han är en orädd tekniker som snart når världsklass som allroundåkare. I Aspen, där vinner han med 300 delar före västtysken Wassmeier. I Aspen vinner också den här mannen. Han vinner för 86 gången under 16 år och han vinner sin sista världscupseger i en gren som har varit hans enastående karriärs framgångsrikaste. Det här var en seger som egentligen ingen hade räknat med, knappast Ingemar själv. Desto roligare var den eftersom han här i Aspen aldrig vunnit i en storslalomtävling men väl blivit både tvåa och trea. Hans seger nu överskuggade allt. Ingen svensk skidkar har i Amerika nått sådana popularitetens höjder som Ingemar Stenmark. Tillsammans med Ingemar stod på prispallen efter den här tävlingen Lars Börje Eriksson som trea. Den bilden symboliserade fint en alpin vaktavlösning. Med de här bilderna har innevarande vinters alpina världscup börjat. Det gjorde den i augusti månad i Sredbo i Australien. På nytt framträder Lars Börje Eriksson som en överraskningarnas man. Före Sorbryggen, före Tomba och Girardelli vinner han den här storslalomtävlingen på andra sidan jordklotet, som vore det den naturligaste sak i världen. Tvåa blir norrmannen Ole Christian Furuseth. Efter Stenmark-eran sätter nu de här två pojkarna från Norden en ny spännande press på Mellaneuropas alpina etablissemang. Och nu ska vi tillbaka till VM i Wien. Han var 1,78 i VM, han var 1,80 i OS, han var 1,82 i VM, han var 4,85 i VM, han var 5,87 i VM och han var 88 i OS på fjärde plats. Lycka till nu Ingemar i den sista starten.
Mycket bra. Några bra omskrivningar. Nej. Nej. Så där slutade då hans sista insats i ett VM, och det var en innerskida, ja, som gjorde det hela. Och han bara forsade ut ur banan. Jonas Nilsson var femma efter det första åket, 1,5 sekund från täten. Jonas som här kör ett bra andra åk också, en kort sekund så trodde vi nästan på medalj. Men det blev en femteplats också totalt, 22 hundradelar ifrån brons. Det går ändå ganska fort. Och han har lite marginal fortfarande mot Cirardelli. Men det är sista branten som avgör. Jag körde mark ganska bra nu. Också en bra ingång. Men här, jag vet inte vad man ska säga. Och kanske han klarar sig. Jo, det gör han. 1.05.28. Titta. Han är med präktig marginal först. Nu i rask följd några svenska lagmästare. Först volleyboll, där ju Bengt Gustafsson var årets stora. Det är trots att han väckte en hel del negativa reaktioner. Volleyboll först, där storstjärnan Bengt Gustafsson orsakade rabalder, där han mitt under slutspelet kom hem till Sverige och Kungälv. Oschysst, tyckte motståndarna. Det skulle ju ha stoppats i tid, va? Eller också att man bestämmer något datum som man har i andra sporter, till exempel ishockey kan man ju inte ta hem en NHL-kille 14 dagar före finalen. Va? Där är det deadline 30 november, någonting sånt. Va? Man kan ju tänka sig det, va? Före jul. Va? Men mitt under pågående slutspel, och dessutom i slutspurten, så måste det ju vara något skumt någonstans. Och förmodligen kommer det att träffas till nästa år, va? Men det har inte vi någon glädje om nu. Med världsspelaren Bengt Gustafsson i laget stod Kungälv inte att stoppa i SM-finalerna. Lidingö var motståndare, stretade emot så gott det gick, men kunde i längden inte stå emot Bengans hårda smashar. Kungälv, svenska mästare efter 3 raka finalsegrar. 3 raka blev det också för Redbergs Lid i handbollsfinalen. Förvånansvärt enkelt kunde RIK slå seriesegrarna drott. Magnus Wislander gör mål, det gjorde han många gånger under finalen. Men allra svårast hade drottspelarna att stoppa nummer 5 i RIK, Björn Gilsén. 24 mål gjorde han i de 3 finalerna när Redbergs Lid spelade hem SM-guldet. Och på damsidan var finalerna en uppgörelse mellan Tyresö i gult och Stockholmspolisen. Och precis som hos herrarna fick seriesegraren stryk i finalen. Tyresö vann sitt 3:e raka SM-guld. 95-90, 1 minut och 20 sekunder kvar strax. 3-poängsförsök av Woodard som sitter. 95-93, det är bara 2 poäng som skiljer och det är 1 minut och 10 sekunder kvar. Och nu kokar Tibblehallen. Pavlidis har kommit in för Solna nu istället för Sabel. Mellström drar upp anfallet. Nu får de inte faula Tebby här, utan spelar ett bra försvarsspel utan att faula. De spelar också ett tätt försvarsspel. Pavlidis och Mellström satsar på en 3:a, men han missar den. Och Tebby tar returen. Och det är 50 sekunder kvar och Selberg har bollen. Och det gäller att Tebby-spelarna håller huvudet kallt här. Det är gott om tid kvar. Solna kommer hinna med ett anfall också här. Och vilken omsvängning. Evers, det här är ett fantastiskt viktigt anfall för Tebby. Evers. Vem ska ta skottet? Vem ska ta skottet? 10 sekunder kvar av anfallet. Det är Woodard. Woodard tar skottet där. Nej, han missar det. Sättman tar returen. Och de har nya 30. Och de har 30 med bollen igen. Ja. Och Selberg skjuter, det hade han inte behövt göra. Varför sköt Selberg? Varför sköt Selberg? 3 sekunder kvar. Solna har inkast.
Täby-spelarna markerar varsin Solna-spelare. Och Salström på bollen och go! Nu är det slut. Nu är Solna svenska mästare i basket. Damernas finaler var om möjligt än mer spännande än herrarnas. Arvika i rött blev mästarinnor efter seger med en enda poäng i femte och avgörande finalen mot Visby. Stor publik i alla matcherna. Det här var kanske basketårets allra festligaste möten. Herrlandslaget har nu äntligen en chans att ta sig till slutspel i EM efter fina insatser i kvalet. Inte minst av Mattias Salström, poängkung i alla kvalmatcherna. De som gav två segrar över Bulgarien och mot Rumänien efter det här förlösande skottet av Oskar Levert i slutminuten. Fortsättning följer kommande höst. Det gör också för damlandslaget i handboll för något år sedan en C-nation i världen. Nu tvåa i BVM och klara för nästa års AVM-turnering i Korea. Och den stora stjärnan i Sveriges lag, det var Mia Hermansson, numera spelande i Norge. Hon utsågs till turneringens allra bästa spelare. Ni kanske saknar EM-finalen i volleyboll. Den kommer i sommarkrönikan på 13 dagen. Bandy-VM i Moskva fläckades utav en så kallad läggmatch. Sen Sverige förlorat inledningsmatchen mot Finland kunde Sovjet självt bestämma om man ville möta Sverige eller Finland i finalen. Och svaret var ju nästan givet på förhand. Jo, och det svaret var Finland. Fast då fick Sovjet bara slå Finland med två mål. Här blir det raskt i första halvlek 6-2 för Sovjet och alltså en marginal på 4 mål. Och då måste ju Sovjetspelarna slå av på takten och släppa fram finländarna. Det gjorde man med besked. Men de nervösa blåvita missade chans på ett otroligt sätt innan de fick in den här bollen till 3-6. Då satt de bästa Sovjetspelarna på bänken. 3-6. Nu måste finländarna släppas fram till ett mål till. Och på slutet så kommer det. Två man loss utan bevakning. 4-6 och Sovjet har tagit med sig Finland till finalen. Stor glädje bland de blåvita. Men jag tror att många, många kände det genant på och utanför plan. Sverige fick nöja sig med att spela mot Norge om bronset. Det klarade vi hem med 6-0. Hälften av målen gjordes av Christer Kjellqvist, nummer 10 där, som var en av de bästa i ett på flera punkter blekt svenskt lag. Finalen blev också blek. Avslagen förstås. Finland var chanslöst mot Sovjet, som vann med hela 12-2. Nikolaj Paznikov var en av huvudaktörerna med sina tre mål i det sovjetiska laget. Här kommer ett av dem. Men även för honom och för sovjetlaget måste det ha känts en bismak i munnen i den stora segern. Det har ju också i efterhand Sergej Lomanov, som är i Sverige nu, erkänt. Roligare då att titta på bilderna från SM-finalen, för det blev ju en riktig pangmatch. Förresten var kanske det sista SM-finalen här på Söderstadion. Nästa gång spelas finalen i Västerås och sen är ingen som riktigt vet. Här är 89 års SM-final. Det blev en strålande final det här, fylld av omväxling och tempo, mål och målsituationer, rörlighet och teknik. Västerås i vitt och grönt, Vetlanda i helgult. Och det är västeråsarna som anfaller, som skedde mycket ofta i första halvlek. Herr Karlsson görs ner efter 10 minuters spel och det blir straffslag för sportklubben VSK. Ola Johansson ska skjuta straffen mot Pontus Sundelius. Det betyder 1-0. Medan Vetlanda försökte anfalla på enstaka mannar, långbollar eller solåkningar, så samspelade västeråsarna glänsande på det här viset exempelvis. Ola Johansson till Per Karlsson. Och han skjuter och får fullträff och vi har 3-1 för VSK.
Förutom de fyra från Edsbyn finns det två hälsingar i Västerås till. Två från Ljusdal nämligen. Tommy Nilsson är den ene. Och det är han som klipper in 6-3 på hörnan här. Just före slutet gör den andra VSK-spelaren från Ljusdal mål också. Stefan Lillis Jonsson. Högklassig. Loss. Gör allting själv. 7-3 som blir slutresultat. Alla Helsingespelarna, alla sex i VSK, har gjort mål därmed. Och Västerås borttar sitt 10:e SM, det första på 16 år. Ett strålande, homogent VSK ger Vetlanda dess andra tunga finalnederlag i följd. Men i Västerås är det bara segerglädje förstås. Och i SM-finalen i ishockey så möttes de båda storheterna Djurgården och Leksand. Leksand vann den första matchen borta här på Globen. Sen kom Djurgården, vann andra matchen och den tredje. Och sen kom avgörandet i Leksand i den fjärde matchen. Du kan inte göra speciellt mycket. Killarna är trötta. Du kan se att Leksands killarna har åkt antagligen mer än vad Djurgården har gjort. Jätteläge för Anders Jonsson och pucken i mål. Passning Viktorsson. Och nu kommer hela Djurgårdslaget ut ur båset. Det där känns naturligtvis som ett avgörande mål. Viktorsson. Har Stefan Larsson mot sig. Och så skjuter han mål. Janne Viktorsson avgör, vågar jag säga. Vågar jag säga det? Definitivt matchen. Och det är dags för nedräkning mot ett SM-guld för Djurgården. Och det är klart, Djurgårdens idrottsförening, svenska mästare i ishockey 1989. Guldhjälmar, höga hattar och guldglädje. Idrotten är ju sån i sin konstruktion att det inte helt går att undvika skador. Tyvärr inträffade detta i början av året. 8 januari 1989, Luleå Hockey på bortaplan mot Skellefteå. Hans Norberg blir pååkt och förlamad. Tre månader senare träffar TV-sporten Hans Norberg på Umeå sjukhus. Jo, det går ju mycket bra för mig tycker jag. Jag har ju till och med kunnat röra på armarna ett par centimeter, så att det är jätteframsteg för mig, så att jag tycker det ser ljust ut just nu. Hans Norberg är en kämpe, han ger aldrig upp. Visserligen lever han idag ett liv i rullstol, ett liv där han ständigt behöver någon som hjälper honom när det kliar i ögonen, när han ska prata i telefon och så vidare. Hans egen styrka, hans familj och hans kompisar har hjälpt honom tillbaka till ett, som han själv säger, meningsfullt liv. Hur mycket av din kropp kan du röra nu? Det är inte mycket, det är huvudet och axlarna lite grann jag kan röra. Sen har jag känsel ner till armvecken. Det är min status för dagen. Och vad är det du kämpar för? Ja, jag har ju märkt att jag tränar ju då ett par gånger i veckan. Och bland annat en gång i veckan tränar jag i bassäng. Och då har jag märkt att min högerarm har börjat fungera bättre. Jag orkar till exempel lyfta den i vattnet och sådana saker. Och det har jag inte gjort tidigare. Så att det är ju ett framsteg. Och då gäller det att kämpa vidare med det. Och jag hoppas ju någon gång i framtiden att jag ska kunna använda mig av en höger arm i alla fall. Ja, jag har ju sagt till mig själv, jag har ju också tänkt mycket på det här. Man måste ju ha en målsättning med allt man gör. Det viktigaste för mig nu i det här skedet, vad det har varit, att vara ärlig mot mig själv och se till att jag mår bra psykiskt. Så att det kommer in ifrån, så att säga. Och då jag mår bra psykiskt då, känner att jag är glad och har livsglädje. Då kan jag bara gå vidare och jobba med det fysiska och försöka få igång min kropp. Det som går att få igång och om det går att få igång. Och det här, det är förstås årets idrottsbyggnad. Kommer ni ihåg vilket enormt intresse det var inför ishockey-VM? Vilka förhoppningar vi hade. Och det gick ju ganska bra, i alla fall till en början. Höjdpunkterna för Tre Kronors del kom redan den första VM-veckan. Då spelade Sverige inspirerat, kämpa starkt och ofta mycket framgångsrikt. Som i matchen mot Kanada. Det ena underläget efter det andra hämtades upp och nu står det 5-5 med knappt 5 minuter kvar att spela.
VM-debutanten Johan Strömvall från Luleå avgör matchen. Sverige vinner med 6-5 efter en härlig kämpainsats. Turneringens bästa svenska match kunde att visa sig. Turneringens mål med stort N kom ännu tidigare, redan i match nummer 2, den mot USA. Sverige har vänt 1-2 till 3-2. Då händer det här. Kenta Nilssons drömmål. Hockeyartisten Kenta Nilsson. Egentligen är det väl bara han som kan göra något sådant här. John van Biesbroek grundlurar. Fler svenska höjdpunkter. Jo, visst var det en höjdare att se Börje Salming i Sveriges VM-lag för första gången sedan 1973. Och Börje visade sig vara en av lagets genomgående bästa spelare. Och mål fick han göra också. 3-0-målet mot Finland, som vi besegrade med 6-3. Den första VM-segern mot Finland sedan 1978 faktiskt. En spelare fick Sverige med i världslaget. En annan back, Anders Eldebrink, som med 5 mål och 3 assist blev turneringens effektivaste back. Och Eldebrinks 2-2-mål mot Sovjet i grundspelet var bland det värsta man upplevt. Rena bombnedslaget. Men Sovjet vann matchen med 3-2. Första veckans spel var mer än godkänt. Jag kanske inte så mycket spelet som gnistan och kämpattackerna. Men i slutspelet ville det sig inte alls för Tre Kronor. Här är det Kanada som vinner med 5-3 i första slutspelsmatchen. James Patrick avgör definitivt matchen när det gått 14 minuter och 43 sekunder av sista perioden. Och på något sätt gick luften ur både spelarna och turneringen där. 23 olyckliga sekunder blev Tre Kronors öde i nästa slutspelsmatch, den mot Tjeckoslovakien. Först är det Thomas Jelinek. Lite lättvindigt får slå in 1-0 efter 13:37 i första perioden. Och direkt på tekning efter målet kommer nästa miss i Sveriges försvarsspel. 2-0, Vladimir Svitek, och som sagt, bara på 23 sekunder avgjordes matchen. Den slutade 2-1 till Tjeckoslovakien. Ännu målfattigare blev det faktiskt i matchen mellan Sovjet och Tjeckoslovakien. 0-0 efter 2 perioder. Ett enda mål blev till och det var turneringens vassaste anfallsspelare som gjorde det. Vjatjeslav Dykov. 1-0 till Sovjet. Dykov blev trea i skytteligan efter Kanadas Brian Bellows och Ruzicka. Sovjet var lika suveränt som oftast. 10 matcher, 10 segrar. Kanada var chanslöst i slutspel. Se bara när turneringens bäste back, Fetisov, spelar fram Igor Larionov. I målet betyder 3-1, Sovjet vann med 5-3. Och det som vi hoppas skulle bli en finalmatch mellan Sverige och Sovjet blev till ren sovjetisk uppvisning. Ett fullsatt Globen fick se Sergej Makarov göra sitt 5:e mål i turneringen, 4-1 till Sovjet. Och backen Alexej Gusarov avslutade målskyttet i VM när han prickade in 5-1. Sovjet vann alltså VM trots inre stridigheter i laget och vann VM-titeln på ett mycket övertygande sätt. Lagkaptenen Vjatjeslav Fetisov, som var på vippen att bli utesluten ur truppen, var den store segerherren. Det här är nog en historisk bild. Fetisov, liksom en handfull av de andra sovjetiska storspelarna, blev NHL-proffs efter den här turneringen. Och glasnost och perestrojka till trots lär vi inte få se dem i någon mer VM-turnering. Svenskarna hade ingen anledning att vara nöjda. En fjärde plats på hemmaplan. Platt fall efter VM-guldet i Wien. Viktor Tishonov var naturligtvis också en av de stora vinnarna. Efter allt bråk och all kritik stod han där med ännu en VM-titel. En svensk fick i alla fall anledning att fira ordentligt detta år. Men det var inte hemma i Sverige. Den 6:e finalmatchen i Montreal blev avgörande. Håkan Loob i Calgarys tröja för upp pucken. Jon Nieuwendijk hittar veteranen Lenny McDonald som piskar in 4-2-målet. Saken är klar. Calgary Flames vinner Stanley Cup 1989. Och målskytten Lenny McDonald kunde ju inte avslutat sin långa hockeykarriär på ett mycket bättre sätt. Hans 500 NHL-mål på 1111 matcher blev också hans viktigaste. Nu är han PR-man i Calgary Flames. Håkan Loob är ju hemma i Färjestad igen. Och Håkan minns förstås det här med stor glädje. Först ut från isen kom Håkan Loob.
Och sedan kom kuppen han varit med om att vinna. Och sen blev det champagne. Good thing I got the hat on. No problem. Står man ut nu, va? Ja, kan man ta en dag som här. Nu behöver jag inte duscha. Känns det som du vore världens bästa hockeyspelare nu? Ja, men är inte det? Nej, det känns jävligt skönt. Ja, som jag sa förut, jag vill inte personligen spela mina bästa matcher i finalen, men vinna en Stanley Cup, det går ju utanpå alltihop, alltså det är ofattbart. 18-18. Ja. 18-19. Ja. Nej, det är dina skruvar. Ja, det måste vara mycket överskruvar. Ja, jag vet inte vilken skruv det är, men jag går på dem i alla fall. Kom igen nu. Tack. Aj. Har du matchbollen? Ja, det är okej. Det var ingen dålig avslutning. Grattis. Tack så mycket. Jag fick en boll av dig. Ja, det var inte långt borta att den tog den. 21-18, det låter ju väldigt bra, men vi kan ju avslöja att jag fick 18 bollar av dig. Ja. Eller 17 fick du. 17 fick du. Ja. Så det blev jämnt där. Det går nästan inte att vara motionsspelare och få en boll av er normalt. Normalt är det väl ganska svårt då, men med en del handikapp så kan det bli nervöst. Du, det som hände i april i Dortmund, VM, det var fint. Ja, det var kul det som hände då, att få slå Kina då, med lag och även singeln. Lagtävlingen, ja. Man satt hemma framför tvn och var jättenervös. Ja, det var, vi fick en bra start då. Vi alltid kom under i början mot dem. Nu fick vi ledningen och det var väl där vinsten avgjordes då. Och Äpplet som gick ut mot Yang och spelade fantastiskt. Ja, han började otroligt bra i första matchen mot världsmästaren. Och så det, han spelade otroligt bra. Jonas. Det är värt att se igen, va? Ja, det tycker jag. Tre bollar från honom till Sverige i ledningen med 1-0. Åh! Vad gör Yang efter den underbara serveturen? Som han lekte så där. Och så plötsligt skar han en boll. Det blev underskur. Och det var en helt ny boll för Yang. Det var första underskruven i matchen han fick på sig Yang. Och så bort sig. 19-14. Appelgren. Två bollar från seger. Han vann fem bollar i rad där innan han tog ut sin fåra. Han fick tillbaka den. Och, men inte det. Helt suveränt spel. Här spelar ju... I den här bollen spelar ju världsmästaren på toppen av sin förmåga. Den äpplet vinner bollen. Där på halvdistans. Vinnar med nästan allting. Han är vid. Och fem stycken matchbollar. Yang servar. 15-20. Och han slår en serve i nät. Och Sverige har tagit ledningen. 1-0 mot Kina. Ja, nu är det faktiskt så att Kina är nära sin totala upplösning. Ja, du menar väl i pingis, hoppas jag. Ja, det är det det handlar om här. 17-14 tappingen. Ja, den är sönder nu, den kinesiska muren, Bengt. Ja. Ett stort hål i den. Man kan väl säga att kineserna knappast var lika segervissa som förra åren. Men det här resultatet måste ju ge dem både en chock och en tankeställare. 7 poäng i rad var Appelgren där innan Chen tog en poäng igen. 21-17 till Appelgren. 18-15. Det är 19-15 och Sverige 2 bollar. 2 futtiga poäng ifrån att vinna VM-titeln i lag i bordtennis. Det är matchboll.
Det är matchbollar till ett antal av 5. Vi är på väg att skriva svensk idrottshistoria. Och i bordtennissammanhang, världshistoria. 26. Fyra matchbollar för Appelgren och för Sverige. Ja. Glenn, Jörgen Persson, Mikael Appelgren, Jan-Ove Wallner, Erik Lind, Peter Karlsson, och Sverige har rivit den kinesiska muren. 2-2. 5-0. Men så Sverige från Nordkorea visar precis som jag igår förstod jag att något stort var på gång. Jag har ju aldrig haft tre jämspelta världstjärnor förut, och det förefaller mig som om de är på topp just nu och knappast kan bli ett uns bättre. De tre, och sen finns det en som är i stort sett nästan lika bra vid namn Erik Lind, och en femte man, Peter Karlsson, inte långt sämre. Kina, Sverige 0-5. Man måste nypa sig i någonstans i armen. Grattis till bragden, Svenska fotbollsförbundet och fotbollslandslaget, Lennart Johansson, Lars Ackel Lagrell, Olle Nordin. Välkomna in i gänget. Grattis till en fantastisk prestation. Bosse Persson med familj. Jag tror Kina är i chocktillstånd idag. Det är ingen som kan fatta det här. Deras nationalsport och den tyngsta titeln, den har de blivit av med. Sveriges sensationella VM-seger är bara 24 timmar gammal. Men nu är festen slut, för imorgon börjar singelturneringen. Vem vinner VM i singel? Ja, det vågar jag inte tippa direkt. Men jag tror det blir någon svensk, för alla är i toppform. Så det ska nog kunna bli en svensk den här gången. Du vågar stå och lova detta idag, alltså dagen efter, att någon svensk vinner VM i singel? Ja, det vågar jag lova. Från 11-18 till 18-19. Taktiskt spelat utav Gio. Lite först löst i backen på Jörgen och sen drog han till. Och har då 2 setbollar. Fram till 2-0-ledning i VM-finalen i herrsingeln. Bra spelat av Gio då. Han var på väg och tappade då. Jörgen 2 bollar från att vinna sitt andra set. 19-18. Han ställer sig liksom bara för att låta Jörgen och sen överraska, men då står han ut till Gio. Ja, han försöker vinkla så mycket som möjligt och vågar inte gå över och växa på forehandssidan därför att han fruktar Jörgens tunga forehand. Ett bollar Jörgen, 2 stycken. 20-18 för Jörgen. Kan alltså kvittera till 2-2 i set. Och VM-finalen går åt ett avgörande 50 set. 2018. Det är Soria. Du vill ha en kort serv. Extra någon till en veckans serv. Jörgen vinner andra set. Vinner andra set. På fjärde. 21-18. Det är 2-2 i set. Och nu är Jan-Ove Wallner på väg att bli Sveriges andra världsmästare i singel genom tiderna. Stellan Bengtsson, Nagoya 71. 18-9. 3 bollar kvar till VM-titel i singel. Jörgen lika lång som vanligt.
19-10. En serve kvar. Två bollar kvar. Oj, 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 vilken förhand. Jan-Ove Wallner har 10 stycken matchbollar. Det gick inte in New Delhi. 87. Men i Westfalenhalle i Dortmund. 89. Kan det gå? 10-20. Jörgen. Och där, mina damer och herrar, äntligen blev världens bästa pingisvirare och då världsmästare i singel. Jan-Ove Wallner från Norsborg i Stockholm. Rankad 2 i världen, nu världsmästare. Du, när Jörgen fick 2-2 i sättare i VM-finalen, om man såg ditt ansikte, du rörde alltså inte min. Nej, jag försökte hålla mig ganska lugn då, fast jag var inte glad, det var inte. Bubblade inombords? Och så... Ja, det, man tänker på gamla förluster, 82, 2-0 i EM-final mot Äpple då. Och sen 88, det 2-0 mot Äpple också, en semifinal då. Måste vara hopplöst att lira poker mot dig. Ja, det är svårt. Nej, men jag försökte hålla mig ganska lugn då. Jag tänkte att det var min andra VM-final då, så hans första då, så kanske jag, om jag inte visar något, att det gynnar mig då. Jag vet en gång när du tappar masken ordentligt. Ja, det kommer jag inte ihåg. Men jag gör det. Går du ihåg när du spelade golf? Ja. Och du la ner bollen i en sån här bolltvätt. Ja, åt fel håll. Ja, den kom aldrig tillbaka. Nej, det stämmer. Där var du ställd. Ja, i det läget kunde jag inte göra något. Du, hur ser ditt 90-tal ut? Idrottsmässigt då? Ja, jag hoppas det kommer att gå bra i alla fall då. Men det kommer ju VM och OS då för mig då. Och sen EM, EM senare också då. Så det är mycket roligt där. 80-talet var fint. Ja, det är speciellt på slutet, gick det otroligt bra. Du får nu här symbolisera alla svenska idrottsmän och kvinnor. Och tycker jag slå ett slag för att det ska gå bra även på 90-talet. Okej. Okay. Men du vill jag se en backhand. En backhand? Ja, okay. Som det smäller av. Ja, jag ska försöka. Fixar du? Ja, jag försöker. Ja. Kom igen då. Det var jag sen. Ja, kom igen på det. Oj! Oj. Vilket 90-tal det är. Ja, det här är det. Sweden. And Sweden is going in group C. Sverige in i gruppen med Brasilien, Costa Rica och Skottland, och med Genoa och Turin som spelorter. Tillbaka till fotbollen sen. Nu tar vi det här med volleyboll-EM, som ju blev stor succé när det spelades i Sverige. Inte bara genom det svenska lagets insats, utan också publikt. Tänka sig, finalsegern gav volleyboll ett publikrekord som dittills var större än någon annan sport hade för inomhusidrott i Sverige. Ishockeyn icke undantagen. 14 200. Matchen alla minns var kanske semifinalen mellan Sverige och Sovjet. Framgångarna har inte rasat in på samma sätt för Sverige i de stora motorsporterna. Det är som så ofta förut rallyförarna som har vunnit de största segrarna. Och vi ska börja denna sommarkrönikas motorsvep på snöiga Värmlandsvägar i svenska rallyt. Så här såg det ut inne i bilen hos Mikael Eriksson och kartläsaren Claes Bildstam. De var förhandsfavorit i svenska rallyt med en inhydd Lancia, men den fungerade inte bra. Det förstörde Mikaels chanser och han blev bara fyra. Svenska VM-rallyt kördes i år redan i januari och kunde inte bjuda förarna på särskilt mycket snö eller kyla. Kenneth Eriksson i en Toyota körde in på tredje platsen. Och veteranen Per Eklund i en Lancia var på tvåan.
Ingvar Karlsson från Nyköping, fabriksförare i Mazda-stallet, tog sin andra VM-seger under karriären. Han vann Svenska rallyt. Svenska framgångar alltså, som förbyttes i sorg i det efterföljande Monte Carlo-rallyt. Italienaren Alessandro Fiorio körde av vägen på en specialsträcka. Och just i slänten där han körde av stod två svenska åskådare, den ene VM-föraren Lars-Erik Torp. Båda omkom i den här olyckan. Hela rallyvärlden frågar idag, hur kunde italienaren köra av här? Fiorio på sträckan igår, farten är runt 120 km i timmen. Han har idag sagt att han kom utanför asfaltkanten på den här smala vägen och fick kast på bilen som han aldrig kunde parera. I så fall körde han för fort över det här krönet. Ingen annan förare hade problem här. En talesman för Lancia-stallet sa i eftermiddag att det inte var fel på bilen. Mikael Eriksson och kartläsaren Claes Billstam vann till slut med 2,5 minuter efter att ha gjort ett ryck i början på den fjärde etappen. Då lämnade de tvåan, italienaren Fiorio, efter sig. Han har ju annars skuggat. Han kör Lancia, liksom Eriksson, och trean Recalde från Argentina som åkte av på tredje etappen, men ändå kom trea. För Mikael Eriksson var det här en stor seger. Väl värd en piruett inför de 40 000 entusiastiska åskådarna på stadion i Cordoba. Det var första gången Mikael Eriksson vann ett VM-rally. Det var premiär också för kartläsare Billstam att få åka upp på segertribunen. Mikael Eriksson följde upp sin överraskande seger i Argentina i Jyväskylä och det finska VM-rallyt. Eftersom Lancia inte ställde upp i Finland så körde Mikael en Mitsubishi som han aldrig tidigare tävlat med. Ändå tog han här en mycket meriterande seger i det finska rallyt. Sennas bil ser vi hans utgångsläge. Han är tätt bakom Prost när de snart kommer fram till chikanen, banans långsammaste kurva där det går 60 km i timmen bara. Där chansar Senna på att komma förbi, men det finns ingen plats. Prost har täppt till luckan med all rätt för han var först in i kurvan. Det var en dundermiss av Senna helt enkelt. Båda blir stående och Prost till höger ger upp. Han inser det hopplösa och hans motor har stannat och han klättrar ur. Men Senna vill vidare och vinkar på hjälp. Han vill komma loss från Prost. Och det gör han. Prost står och ser starkkamraten rulla vidare. Och här kommer det avgörande momentet. Istället för att ta sig ut bakvägen så genar Senna här nu. Och tar den kortaste vägen ut på banslingan igen mellan hindren här. Senna diskvalificerades för sitt omkörningsförsök och tappade därmed chansen att ta VM-titeln. Prost blev världsmästare för tredje gången och Senna fick nöja sig med andra platsen i årets Formel 1-VM. Ja, det var i det första heatet som det hände. Där finns Erik Gundersen, Danmark i gul hjälm. Där finns Jimmy Nielsen från Sverige, amerikanen Lance King och engelsmannen Simon Cross. In i första kurvan. Och där smäller. Erik Gundersen blir svårast skadad, får andnöd. Först i sjukhus och placeras i respirator. Men ikväll uppges det att han är utom livsfara. 3 månader efter olyckan så kan läkarna konstatera att det har skett ett mirakel med honom. Han har fått tillbaka rörelseförmågan i nästan hela kroppen och han kan både gå och trampa testcykel på sjukhuset. Han har bara små problem att röra sig i högersidan och läkarna säger att han i framtiden kommer att kunna bli helt återställd. Körd av John Campbell blev McLobell 1988 års segrare i Solvallas stora elitlopp, i trav alltså. Efter det kördes hästen i Europa av Veijo Heiskanen. Fast till 1989 års elitlopp togs Campbell över från USA igen för att sitta upp bakom McLobell som återigen blev favorit. Ja, McLobell, stor favorit. Han ger 11 tillbaks, 11 kronor på en spelad 10. Och undrar hur Campbell känner sig nu. Han har ju inte kört han på länge. Han var här och körde honom i ett lopp för några månader sedan.
för att då tala om att hästen var hur bra som helst. Det är bara att sätta igång. Här är de med bilen fram. Distansen är alltså 1609 meter. Frågan är om Mark Lobel tar ledningen direkt. Med Roland, danska hästen, är väldigt snabb ut. Mark Lobel galopperar. Tog i alldeles för mycket. Bilen släpper fältet där. Förra året var det ju Sugarcane Over och de som galopperade. Han tappar många, många meter. Det är med Roland till ledningen. Nu som först han hittat benen. Och då har han ungefär en 60-70 meter till, fram till den sista hästen. Med det var Mark Lobel borta från finalen. Där istället Stig H. Johansson gick till spets med Napoletano. Här den akterseglade Macke. Och så är Nile Lobel trött och då är J.R. Broland som kommer med. Rex Rodney följer också med. Lord Kvick sitter med kraftig kvar. Det gör också Goget loss, men det får de där de kör så här långsamt. Great Singing bra med ryggen. Titta på Stigon, och kommer huvudet gå som en propeller på han. För han vill inte se till att Great Singing kommer ut. Men nu kör han, för det är J.R. Broland som kommer med en enorm fort. 100 meter kvar. Är det Napoletano med grepp? J.R. Broland är tvåa. Great Singing i trea. Det blir en stor dag för Olle Goop ändå. Nummer ett, Napoletano, Sting och Johansson i mål där. Före J.R. Broland och Great Singing. Olle Goop sista tvåa, trea. En härlig lopp. Trots att Mark Lobel var borta och att även den danske hästen med Roland galopperade och gjorde bort sig. Napoletano och Stig H. Johansson tog en ny storseger ett par månader senare. Statue of Liberty Trot i New York. Hör den amerikanske banspiken Sankt Osias. Has it by two and a half. No Sex plays a second, middle of the track, Go Get Lost. Napoletano is in command by three. It's all Napoletano winning it, going away with No Sex plays second and 154-1. Att utse årets bästa idrottsmän är ju en populär sysselsättning i slutet av varje år. Och en som hamnat högt, i några fall allra högst, på listor över världens bästa 1989. Det är den amerikanske cyklisten Greg LeMond, bland annat för hans seger här i proffsens världsmästerskap. Vem vinner här? Här skulle jag vilja satsa en krona på Kelly. Han är stark i spurten. Ja, han är spurtsnabb. Och han har fått en fin resa här. Sean Kelly, Steven Rooks, Greg LeMond. Det här ryck, sån här ryck där kostar på. Där kommer Fignon att kunna få betala. Alldeles strax, bara några 100 meter kvar till mål. Nu svänger de in på upploppet, 300 meter kvar till mål. Fignon i täten. Och det är Fignon som är först. Och de kommer på kanten här. Och det är Greg LeMond som har täten. Greg LeMond har fått ett spett leder när det är 70-75 meter bara kvar. Här kommer Kelly. Och så kommer Kelly på vänsterkanten. Och de slås intensivt. Det är LeMond som har spett. Det är Greg LeMond som vinner och blir världsmästare. En månad tidigare hade Greg LeMond vunnit även Frankrike runt. Han blev därmed den sjätte cyklisten genom tiderna som lyckades vinna både VM och Tour de France samma år. Fransmannen Laurent Fignon hade gula ledartröjan inför avslutande tempoetappen. Hade 50 sekunder till godo på LeMond och startade sist. Segern var given, trodde alla. Men Greg LeMond gjorde det omöjliga. Inledde i ett oerhört tempo och körde de 24 kilometerna mellan Versailles och Paris med en snittfart av 54 kilometer i timmen. När Fignon kommer in på upploppet står det klart att han inte kommer att klara det. Efter tre veckor och 320 mil förlorar han Frankrike runt med 8 sekunder. Den minsta segermarginalen i tävlingens historia. Segern blir amerikansk. Från den ena stora sommaridrotten till den andra friidrotten nämligen. Det blev för svensk del en riktigt kul sommar. Något internationellt mästerskap innehöll inte säsongen. Flera stjärnor valde att lägga av eller ta ett mellanår. Men de andra, de for från gala till gala. Och ibland sprakade det riktigt rejält. Ja, du har ju redigerat fram ett präktigt paket friidrott. Och det börjar med ett knipp världsrekord. Colin Jackson från Storbritannien har innerbanan på 110 meter häck i ett lopp som kan bli något alldeles extra. Han möter nämligen Roger Kingdom ifrån USA, dubble olympiamästaren, och Greg Foster ifrån USA, dubble världsmästaren. Kingdom har bana 4 och Foster bana 5. Jackson, Storbritannien, innerbanan. Bana 2, Valle, Kuba. Bana 3, Jarrett, Storbritannien. Bana 4, Kingdom, USA.
Bana 5, Foster, USA. Bana 6, Campbell, USA. Och bana 7, Pierce, Jack Pierce ifrån USA. Det här är andra startförsöket. Och Jackson får en väldigt fin start. Och Kingdom på fjärde banan är en bit efter, men han är stark på slutet. Och här kommer Kingdom. Och Jackson skretar emot, men Kingdom tar hem det här. Oj, vad överlägsen han är. Världsrekord. Det är världsrekord. Oj, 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 oj. Och han är till sig av glädje. Han fick en fantastisk start. För att vara Roger Kingdom fick han en fantastisk start. Han var ovanligt lite efter. Och på de sista fyra, fem häckarna finns det ingen i världen som klarar av Roger Kingdom. Det märkliga här är ju att Nehemia, som hade världsrekordet tills för några sekunder sedan, var i Zürich. Fick inte tillräckligt betalt och åkte hem. Och då går det så här. Men här är den nya världsrekordhållaren. 12.92 blev den officiella tiden för Kingdom. Ett annat av årets världsrekord sattes på svensk mark. Stockholms stadion under DN-galan, där hinderloppet var höjdpunkten på en tävling som var en av de bästa i världen under året. Kenianerna Peter Koech och Patrick Sang pressar varann på det sista varvet. Det här loppet började inte i någon rekordfart, men de båda har successivt skruvat upp tempot och plötsligt är ett världsrekord inom räckhåll. Koech är den som spurtar bäst. Han jagar landsmannen Henry Ronos 11 år gamla rekord på 8.05,4. Med 500 delar av en sekund klarar han. I höjdhopp jagade Patrik Sjöberg rekordet, men kubanen Sotomayor han före. Ribban ligger på 2.44, platsen i San Juan i Puerto Rico. Ett par veckor senare i Zürich skulle Patrik försöka slå rekordet. Han hoppade suveränt, han slog Sotomayor i tävlingen och han la upp ribban på 2.45. Och just då hände det här. Nu kommer det ännu kraftigare vindbyar. Nu blåser höjdomställningen och kull. Har ni sett? Matta försvann ut. Jag var rädd för att det skulle träffa 5000 meters löpare i sidan. Jag har väl aldrig varit med om maken. Här är reprisen igen. Ja. Där skulle alltså Patrik Sjöberg hoppa på världsrekord. Höjd 2.45. Vilken motvind han har haft. Vilken blåsning för Patrik. I Europacupen i Budapest ligger ribban på 2.40. Patriks bästa hopp under säsongen och ett av hans främsta överhuvudtaget. Patrik gör som helhet en mycket bra säsong. Han slår Sotomayor med 4-2 i inbördesmöten. Han vinner årets viktigaste tävling, världskuppen. Liksom förstås den här Europacupen, där Sverige så när går upp i A-gruppen. Sen slog vi Finland. Peter Borglund i spjut. Det var 79-54 för Bodén som går upp till tredje plats. Det är svensk trippel och Borglund kastar långt. Han kastar långt, han sätter svensk rekord. Jajamensan. Vilket kast han får till. Vi tar fram världsårsbästa listan faktiskt för att se var vi ska placera in Peter Borglund på den efter detta magnifika spjutkast. Det nya svenska rekordet på 84 och 76. Johnny Danielsson vann lätt 10 000 meters loppet i finkampen. Johnny var ett pålitligt landslagsankare under hela säsongen och gjorde en mycket bra säsong totalt sett. Men bakom Johnny i loppet kom en som inte var lika förtjust i landslagsuppdraget. Mats Eriksson spurtar mot mål under protest. Han sprang inte i Europacupen och han vägrade först vara med i 10 000 meter i finkampen. Men Mats
tvingades så småningom krypa till korset. Av den nya förbundskaptenen Björn Sven som höll en hård linje i sina landslagsuttagningar. Han hamnade på kollisionskurs med en del, men han mötte också en hel del respekt för sina idéer. Och han kan nog se framtiden an med viss tillförsikt, den nya kaptenen. För bakom hans landslag får de svenska juniorerna fram på ett sätt som aldrig tidigare. Det började redan i mars i Stavanger och världsmästerskapen i terränglöpning. 142 juniortjejer från hela världen ger sig iväg. Och till täten går en svensk 16-åring vid namn Malin Ewerlöf. Hon tassade lättare än alla andra i gyttja. Och sovjetiskan och kenianskorna som hängt med längst fick lov att släppa på den sista kilometern. Malin Ewerlöf vinner junior-VM i terrängdrott. I augusti blev det sen junior-EM i friidrott. Och i ljuset från några billyktor koncentrerar sig en guldmedaljör i höjdhopp. Mats Kollbrink var namnet. Sverige tog 5 medaljer i junior-EM, fler än någon gång förut, och kliver fram ur mörkret. En av årets mest fantastiska idrottsbilder, eller hur? Dopingen blev 80-talets stora gissel, större för vart år tycktes det ett tag. Ändå har man en känsla just nu av att idrottsmyndigheterna på olika håll i världen kanske kan bromsa användandet. En bättring verkar vara på väg. Om vi säger att 1988 var de stora avslöjandenas år, så blev 1989 det stora erkännandenas år. Östblocket började erkänna, och till och med den mest bekante enskilde syndaren. Ben Johnson broke down on the stand today as he talked about the scandal at Seoul. He admitted that he lied to the world when he said he never used steroids and offered this explanation. Friends, kids will look at me as a Canadian athlete and wants to be in my position, so I was just in a mess. For 18 years, Dr. Robert Kerr says he gave steroids to thousands of athletes from around the world. He knows a lot about steroids and what they can do. He's even written a book about it. Kerr told the Dubbin Inquiry today at least 20 medal winners at the 1984 Los Angeles Games used steroids to win, and he should know. He says he gave them the drugs. He didn't name the athletes. In Los Angeles, 10 athletes were disqualified for using drugs. The California doctor says he started prescribing steroids and other drugs to protect athletes. They were getting them on the black market. It seemed to me quite a bizarre way to take medication. Even in those days, there were fake anabolic drugs being sold. Nu trädde Larionov fram i svensk TV. När vi träffar honom i Vancouver berättar han att hockeyledare i Sovjet ville ge honom mystiska sprutor redan 1981. I'm refusing an injection in 1981 and no ask me in after and no I'm never using an injection. But you were asked already in 1981. Yeah, and 1981 in the World Championship in Sweden, and I don't play in a World Championship in Sweden, and the next World Championship in Finland, I'm refused. You know what the injections were? Were they steroids or? I don't know steroids, because in every World Championship in doping control, nothing in Soviet hockey players, nothing, and everything okay. But 86 in Moscow, I'm after the game, I don't forget what game. I'm go to doping control myself, and in change box, and I'm see my eyes. Yes. En svensk gren som det börjar ta emot allt mera i är tennis. Konkurrensen hårdnar. Många hungriga spelare från många olika länder står beredda att spela bort det våra.
Tennissvepet inledde vi med just en sådan yngling som gjorde det i Franska öppna i Paris. I finalen i Franska öppna i Paris möttes Stefan Edberg och den amerikanska överraskningen Michael Chang. Och den här finalen gick till 5 set. Här i det femte så leder Chang med 5-2 och har nu 40-15 och 2 matchbollar. Stefan missade mycket på slutet. Chang behövde nästan bara se till att bollen kom över på Stefans sida. Sen gjorde Stefan resten. Hade problem med uppkastet i serven. Missade väldigt många första servar. Slår här en bra andra serv. Men missar på nytt. Och 1989 års vinnare av Franska öppna blev den unge amerikanen med det kinesiska ursprunget Michael Chang. Vinner över Stefan i 5 set. 6-2 i avgörande. Och några veckor senare så var Stefan på nytt i en stor final. Och liksom förra året så var det Boris Becker på andra sidan nät. Stefan var titelförsvarare den här gången. Och Stefan spelade bra, men Becker spelade bättre. Och när Beckers serv fungerar som den gjorde den här dagen så finns det ingen spelare i världen som rår på honom. Becker besegrar Edberg i årets Wimbledon-final med 6-0, 7-6, 6-4. Men Stefan skulle få revansch lite senare på året. Härlig serv. 3 matchbollar för Stefan Edberg. Vilken härlig insats han har gjort här. Här är från Square Garden. Särskilt i de 2 sista matcherna. Först första rankade världsettan Ivan Lendl. 2 raka set, 7-6, 7-5. Och nu Boris Becker, årets världsmästare. Världstvåa. Inte kan han väl tappa det här först då. Nej, inte kan han det. Han avslutar precis så som Stefan Edberg brukar kunna avsluta sina matcher. Serv och volley. Och saken är klar. Stefan Edberg har vunnit den sista stora titeln för året. Han har vunnit Masters och gratulerat av coachen Tony Picard. Tony Picard, som i början på veckan sa, jag förstår inte varför alla pratar bara om Becker och Lendl. Jag har ju en kille här som kan vinna också. Davis Cup-finalen 1989 mellan Västtyskland och Sverige i Stuttgart blev Boris Becker mot Sverige. Och där blev dubben direkt avgörande. Den nya dubbelkonstellationen Gunnarsson-Järryd gjorde en bra match. Men återigen, på andra sidan fanns Boris Becker. Som på nytt prickat toppformen. Västtyskarna skaffar sig här en första matchboll med Boris Becker som servare. Svenskarna i nät och Boris Becker och Västtyskland besegrar Sverige med 3-2. För andra året i rad vinner Västtyskland Davis Cup. Dubbelmatchen. 7-6, 6-4, 3-6, 6-7. 6-4 gick till 5-6 alltså. Och Västtyskland vann hela matchen med 3-2. Sett mot bakgrund av framgångarna vid OS i Seoul hade de svenska amatörboxarna ett ganska misslyckat år i fjol. I proffsvärlden var förstås Mike Tyson den store. Han knockade som vanligt sina motståndare. De var 2 stycken under förra året och Tyson sitter kvar som obesegrad mästare. Men också ett par svenskar förekom i det märkliga spektakel som proffsboxningen ofta kan vara.
Viking och The Rock. Motståndare i Håkans debutmatch sent igår kväll svensk tid var Robert Holloway, en okänd förmåga från Michigan med blygsamma en vinst och en förlust på meritlistan. Och det var så här det såg ut mestadels. Holloway hängande på svensken med huvudet mycket lågt, medan Håkan Brock fick ägna sig åt uppercuts i brist på utrymme för sina slag. Inte mycket till boxning blev det i Brocks proffsdebut, snarare ett klängande och ett hängande där amerikanen uppenbarligen inte ville eller förmådde boxas bättre. I andra ronden föll Holloway ihop och sen slog Håkan ut ytterligare fyra amerikaner under året. I oktober klev en viking upp i ringen i Atlantic City. Där fanns också före världsmästaren Tim Witherspoon. Eklund träffas av en fruktansvärd höger och är medvetslös redan innan han rasar i golvet. Matchen är slut efter en minut och 11 sekunder av första ronden. Usch, det är otäcka bilder det där som fastnar på nät innan. Ja, nu några andra korta bilder, intensiva de också. Som de här ni väl minns från det som kallas Gotlands Grand National, motorcyklar i lervälling i november. Match mellan Malmö FF och Göteborg, och det är Malmös Jonas Tern som står för uppvisningen. Där får han bollen. Ett mål à la Curre Hamrin. Europatouren i golf till Sverige. Lotta Neumann på besök. Och Lotta blir tvåa i Gislaved Ladies Open och försvinner tillbaka till USA där en annan svensk gjort succé. Björn Nittmo heter han. Spencer Tillman up the middle he comes, gets by Roussan. Cuts from the outside, gets by Nittmo. You've got to give some credit here to Nittmo because he's going to force Tillman back towards the sidelines. Well, right there, Nittmo forces Tillman to the sidelines and that allows Perry Williams to come over. 39 yards. Jo, Nittmo är kicker i New York Giants och det här är hans specialitet. Bra matchen i måndags var jag väl inne totalt 2,5 minut. Det är inte mycket det varar, så det är liksom man får njuta så länge det varar. Hur mycket tjänar du för de minuterna? Jag är ungefär 6 000 i veckan. Så 6 000 dollar? Ja, så det är liksom på 2 minuter och 2,5 minuter så är det bra betalt. I september var det dags för världsomseglingen Whitbread. En av deltagarna i den svenska båten The Card. En osannolik lång resa under alla tänkbara förhållanden. Och båtarna, de går inte i mål förrän i maj. Whitbread seglar in i 90-talet. Nu ett svep med framgångsrika svenskar i diverse andra sporter. I orientering till att börja med. VM gick i Skövde och många svenskar och inte minst svenskor fanns i favoriternas skara. Marita Skogum från Skene var en av dem. VM-medaljer har hon förut, men aldrig något individuellt guld. Men nu är hon med i tätstriden direkt.
Här kommer hon till nionde kontrollen på bästa tid, så långt. Men något senare startande Jana Galikova från Tjeckoslovakien kommer att vara några sekunder snabbare. Och guldstriden kommer sen att stå mellan Skogum och Galikova. Och det avgörs på den krävande sista fjärdedelen av banan. Här har vi då Marita vid trettonde kontrollen och då ser vi att hon har ju dragit ifrån ordentligt här från den nionde. Leder med 2.35. Här ser vi också att hon leder med en hel minut vid trettonde kontrollen. Då tror inte jag att Jana Galikova har någon chans att hota Marita, för det verkar som om hon har sprungit väldigt starkt här, ja, från 13 in också. Och rätt. Och rätt, ja. Marita Skogum håller undan och vinner före Galikova och sovjetiskan Abola. Ovanligt lite nordiskt för att vara en prispall i orientering. Det blir guld till svenskorna också i stafetten och dubbla världsmästarinnan Marita Skogum blir årets idrottskvinna i Sverige. EM i gymnastik gick i Globen och här har vi Johan Jonasson i räck. Fint, det var hoppet gick bra. Inget går bra. Det kommer en sväng. Tempar han för sin avslutning. Dubbel med dubbelskruv. Står. Här kommer poängen. 9,80. 80, ja. Delad fjärdeplats för Johan Irek. Han tog ett par fjärdeplatser till och fick ett riktigt genombrott internationellt sett. Försöker med Mara där. Jag kommer själv under. Och där kan det gå riktigt illa. Ah, titta vad han gör. Han parerade arm och huvudkoppling. Mycket bra. Fullständigt att han får honom på fall här. Är det på gång? Tänk vad härligt det vore. 2-3 poängen just nu. Men där krånglar sig Tened ur. Och så kommer han i överläge. Men det blir mer poäng till Torbjörn där. Ja, han stoppar in för rullningen där. Och det är en poäng till. Så ställen står 3-3 nu här. Och det här blev ju en riktig rysare. Där kan väl inte bli några poäng. Det måste ha hänt. Han delar ut 2 poäng för den arm- och huvudkoppling. Han vände på kastet. Står han med sig matchpresidenten eller kantdomaren på det? Ja, det har kommit upp 6 poäng på tavlan. Och tyvärr, Torbjörn Kornback, du får vänta ett mästerskap till minst på att få en guldmedalj. Men vi är ändå väldigt nöjda med din insats i den här turneringen. Där du ändå var så nära, så nära. Men ett par sekunders ouppmärksamhet gjorde att det blev förlust med 6-3. Lambert är i ledningen före Holmer. Lambert attackerar nu och försöker komma loss. Holmer tillbaka honom och han gör det väldigt bra. Nu är frågan om Holmer, precis som i Strasbourg, har kraftigt kvar på slutet. Jag tycker att Lambert har en meter nästan nu. Klar ledning för honom. Holmer 22. 1974, Anders 1.20.49. Då tappar det. Holmer sitter på den tredje längden. Och nu måste Holmer komma. Annars så kommer Lamberti att vinna EM-guldet. Lamberti har en kroppsläck. Det kan bli världsrekord. Holmer får konkurrens om silvret. Alltså var ju det att polacken går bra på bana 7. Lamberti kommer att vinna. Holmer kommer att ta silver. Världsrekord. 1.46.69. Världsrekord. Och Holmer 1.48.06. Över det svenska rekordet. Men då fick Lambert i sin revansch. Och han fick världsrekordet. Och han får gratulationer av Holmer. Det visade sig att Anders Holmer i själva verket blev trea.
Nu har han chansen att ta medalj. Det är nämligen så att Peter Blaszek, tjecken, har ridit mycket dåligt. Han har fått minuspoäng för att han red för länge och rev flera hinder. Totalt 170 minuspoäng. En lyckad ridning av Per och bronsmedaljen är klar. Per Nyqvist med hästen Bellman. Totalt består den här banan av 18 hinder. Och det går fort som ni ser. Och bra. De verkar fungera bra ihop. Hästen Bellman och Per Nyqvist. De har visserligen rivit 2 hinder. Och har på det samlat ihop sig 60 minuspoäng. Men Per Nyqvist rider mycket bra. Ja, faktiskt så bra att han tar bronsmedalj. 5068 poäng. 117 poäng efter segran Jagorashvili. Och tvåan blir ungran Laszlo Fabian. Bellman och Per Nyqvist i mål på tiden 1.22,9. Snabbaste tiden ikväll. Rakt bakåt. Rakt igenom. Och mot hål. Och så vik inte handledarna, för då kan allt hända. 400 000 kronor i första pris. Bravo. Ove Sellberg bevisar att hans satsning varit riktig. Att han vågade lägga om sin golfsving för 2 år sedan. Och att han orkade spela med en sving som inte fungerade under hela säsongen förra året. Och att han nu i år ser en ljusning. Det här var den enda Europatour-segern under året för svenska herrar. Däremot vann Sofia Grönberg och Anna Oxenstierna varsin på damsidan. Fotboll nu i årskrönikan. Malmö FF var gigantiskt i allsvenskan, slog ut Inter i Europacupen och var ett tag ett härligt lag. Men inte ens MFF tål att sälja ut spelare till Europa i längden utan att det märks. Och på höstkanten blev det stopp. Först mot det svårspelade Mechelen i mästarkuppen, sen också i den tredje avgörande SM-finalen mot Norrköping. 120 mållösa minuter, därpå straffspark. Torbjörn Persson dundrar in 1-0 till Malmö och tar revansch på målvakten Lasse Eriksson som motat hans straff i den andra finalmatchen, den som IFK Norrköping vann. Nu har Johnny Fedel ställt sig i målet. Norrköpings straffskytt är Magnus Karlsson och han kvitterar 1-1. Lasse Eriksson har bytt plats med Fedel. Lasse från Vändelsö, Hammarby och Norrköping och landskampsprövad ställs mot Malmös Niklas Larsson. Och Lasse räddar. Sen missar både Norrköpings Roger Lund och Malmös Patrik Andersson. Varför Norrköpings Patrik Andersson? I den allra sista ordinarie straffen kan ge Norrköping det första SM-guldet sedan 1963. Stolpe och ut. 3-3 och dags för extra straffen. Först Malmö FF och landslagsstjärnan Joakim Nilsson. Eriksson räddar och nu har Norrköping guldchans. Norrköpings Jan Karlén som byttes in då 10 sekunder var kvar av förlängningen och som inte spelat en match på 3 månader på grund av en knäskada jonglerar nästan lite nonchalant innan han lägger bollen till rätta. IFK Norrköping, svenska mästare i fotboll 1989. Föreningens 12:e SM-guld genom tiderna. Malmö FFs damer spelade också SM-final mot Jitex. Malmö förlorade första finalmatchen hemma. Här är returen i Mölndal. Framför mål dyker hon upp. Anette Niklasson och 1-0 till Jitex. Veteranen Anette Niklasson målskytt. Malmö FF satsar nu allt framåt med Lena Videkull på topp. Men det hjälper föga. Jitex tar sitt 6:e SM-guld, men frågan är om epoken Jitex i och med dagens final tog slut. 5 av lagets spelare funderar nu antingen på att sluta eller lämna klubben inför nästa säsong. Däribland målskytten Anette Niklasson. Både här hemma ute i världen var förstås VM-kvalspelet det som drog störst intresse till sedan 1989. Nu en kavalkad från det för Sverige så lyckosamma kvalspelet. Först var det matchen mot Polen i våras, en match som vi måste vinna men som stod 0-0 ännu i paus och fortfarande 0-0 med bara en kvart kvar att spela. Då en svensk frispark med Jonas Tern. Tern väntar på signal.
Lönn och Ljung längst bort i straffområdet. Peter Lönn kommer inte fram med det. Och det är Roger Ljung. Åh, så underbart. Vilket härligt mål han får göra. Fantastiskt för Roger som nu blir propp senare i sommaren. När han får komma in här och ersätta Glenn Hussein som mittback och få göra första målet. Han gör ju ett Glenn Hussein-mål. Ja, fantastiskt fint. Kommer mellan två polacker och ren panna på boll och härligt mål. Det är ganska långt. Torsik blev inte som sköt. Ett bra skott och det är mål. Minsan. Vilket ruggigt skott han får på. Och det var den spelare man inte trodde skulle skjuta som drog till. Och det är 1-1. Och då kom det där målet som vi ändå inte ville ha. Och vi får en frispark. Tern. Ja. Nu då! Ja! Ja! Är det Ravelli? Andreas Ravelli som håller sig framme på första bollen. Och så slår vi in returen till 2-1. Och det är ju en underbar upplösning av den här matchen. Olle Nordin kan knappt tro att det är sant. Det är 2-1 till Sverige. Ja, men så här matchen ska avgöras. Tern med frisparken igen. Andreas Ravelli är där. Niklas Larsson är där. Och det är Niklas som slår in bollen. Niklas Larsson, helt klart. 2-1 till Sverige. Så underbart skönt. Sverige-England i september. 0-0 ännu i näst sista minuten av första halvlek när Sverige spelar upp till en jättechans. Jonas Tern. Och som är den stora chansen Leif Engqvist. Men Peter Shilton är med. Det var något av målvakternas match det här. Ravellis och Shilton. Slarvigt. Birksley har Lineker med sig. Inte han offside? Det tyckte jag. Ravelli där igen. Och igen. Två gånger. Lineker igen. Håller fast bollen den här gången. Och Thomas Ravelli har på nyss räddat oss. Den efterlyste ju svettiga tröjor inför den här matchen och det har han fått. Alla spelare har gett sitt yttersta, det är helt klart. Det finns en gnista och en vilja i laget fortfarande. Hos Mats Magnusson till exempel. Ja, vad bra brutet. Det var ingen straffspark. Även om många vill ta det till det här bland publiken. Men det var ett perfekt spel på bollen. Och den engelska försvararen. Magnusson får bollen gratis. Och det där var kanske matchens absolut största chans. Magnusson blir helt överrumplad själv. Och kan inte göra något riktigt vettigt av situationen. Och både England och Sverige fortsätter att ta poäng i VM-kvalet. Det är helt tydligt. Bägge lagen obesegrade. Mats Gren, ouppmärksam. Och här kommer den där snabba kontringen. Ravelli är snabbt ute, men aj, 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 det är straff. Jajamensan, det är straffspark när Kosta dras ner. Kalldusch på gång. Jajamän, 1-0. Kosta. Ekström. Hårt bevakad, men där vänder han ju väldigt, väldigt fint. Och där har vi 1-1. Underbart att Mats Magnusson söker sig till den första stolpen. Och väldigt bestämt sätter han in 1-1. Och vad roligt att Mats Gren var den som stod målgivande passningen. Det var en härlig revansch, va? Och här gör han mycket, mycket bra match. Vågen rullar på ganska bra. Sen det kan inspirera de svenska spelarna. Ja, Ekström, bra fart där. Och Roland Nilsson, vad bra gjort av Ekström. Ingesson, gör du mål? Ja, det gör du. Claes Ingesson. Utomordentligt spelat, inte minst av Johnny Ekström. Och slutsignalen, när den kommer, innebär alltså att Sverige tagits upp jämsides poängmässigt med England i VM-kval grupp 2. 8 poäng på 5 matcher, det är inte dåligt. Ska det bli 3-1 också? Leif Engqvist. Ja då. Leif Engqvist, som är något av svensk fotbolls lyckofigur just nu,
slår in 3-1 och segern är absolut säkra. Det var bägge inhopparna här, Lindqvist och Engqvist, som såg till att skramla fram det här målet. Vad bra att det inte hände någonting. Nu tror jag vi förvarnade mot att polackerna ställer en planta och ställer oerhört snabbt. Så fort vi är brutet så sticker de i ljuset framme. Joakim Nilsson, kan han hitta på något? Ja, slåss för vänster där. Slåss för höger. Slåss för vänster. Och han skulle att han tappar bollen. Det där! Ja. På en hand och domaren har springer mot straffpunkten. Ja, Joakim Nilsson som kollade bort hela laget egentligen, så var det Ekström som sköt. Och någon spelare styrde bollen. Han klänger så bokar ut om jag kan se vad Bosse står. Styr bollen utanför där. Så det är straffback med Peter Larsson och Sverige. Kristoffer Hitscha. Och tvåan långt, Schakowski. Då finns på andra sidan ingen högerback där borta längre. Där kommer Jan Ekström, tyglar sig smart loss. Och kommer före målvakten, och det är mål och Sverige har två mål! Underbart, helt underbart. Det var ju nästan över hela halva polska planhalvan. Ja, det kändes helt otroligt. Du kom rätt hela tiden. Ja, det kändes bra. Som en slalomåkare ungefär. Ja, nu vet jag. Ja, så kom då lottningen, och då är vi där vi började, vilket betyder att vi måste sluta, för då har det gått nästan en timme. Ja, det är dags för oss att säga god fortsättning till er som har tittat och till alla de idrottsmän och idrottskvinnor som ska göra att under de många stora evenemangen under 90-talet, inte minst då fotbollslaget i Italien nästa år. Längtar du till Italien, Bosse? Ja, det gör man ju nästan jämt. Det kommer att bli väldigt hett under själva VM i klimatet och i spel och i uppträdande, så det är någonting att se fram emot. Är små citroner gula, det växer upp på strand. Är nätter dalar tvila, allt ut i dalen stilla. Och smäckorna så röda, det lyser upp på strand. Jag längtar till Italien. Oh, yeah, man. No, sorry, no.